tänkte vi skulle ta och prata lite grann om teman i WordPress. Tema är ju det sättet vi använder oss av i WordPress för att få våran sajt att se ut på det sättet som vi hade tänkt oss. Det finns alltså en del olika sätt att göra det här på. Det finns några olika vägar att gå för att få ett tema, eller rättare sagt att få en sajt att se ut på det sättet som vi hade tänkt oss. Nummer ett är nog det vanligaste sättet, och det går ut på det att vi helt enkelt tar och googlar lite grann, och vi kommer att märka när vi googlar att internet är så himla fullt med WordPress-teman att jag är förvånad att det finns plats för något annat på det där internetet. Så att googla efter ett tema som typ passar, det är ett jättevanligt sätt. Ett nästan lika vanligt sätt är att googla upp ett tema som passar ungefär och sen modda det lite grann så att man får precis det som man ville ha. Nästa sätt, när du installerar WordPress så får du med två stycken teman som ligger med i standardinstallationen. De heter 2010 och 2011. De här teman kan du faktiskt ta och utgå ifrån. Det är två stycken teman som är väldigt bra och väldigt professionellt gjorda. De här teman kan vara en startpunkt, och det du kan behöva göra är att modifiera delar av de här standardinstallerade teman, och vips så har du ett tema som faktiskt blev ungefär det som du hade tänkt sig. Nästa sätt är att använda ett så kallat naket tema. Ett naket tema är ett tema som inte innehåller någon direkt stilinformation. Däremot så är alla delar av WordPress-sidan korrekt och fint uppdivade. Du får HTML och PHP-filer som är så att säga färdiggjorda. De innehåller all funktionalitet du behöver. Alla ytor är väldefinierade och så vidare och så vidare. Det du behöver göra är att skriva style.css-filen på ett rätt sätt. I stilfilen så berättar vi ju hur saker och ting ska se ut. Det här är en väldigt bra mellanväg att gå. För de som inte bara vill utgå ifrån någonting som är helt färdigt och typ passar, så kan man då utgå ifrån ett naket tema. Det finns en del olika nakna teman där ute. Stalker's theme till exempel är väldigt vanlig. Det finns ett som heter Notes blog, och det finns flera andra teman som är så kallade nakna teman. Och det som då är ett naket tema, det är ett tema där du har jättemycket jobb gjort på POP-filerna. Alla ytor, alla texter som skrivs ut är helt färdiga, uppdivat och klart så att säga. Det som inte är färdigt är stilfilen, där du själv berättar var komponenter ska placeras i förhållande till varandra, hur de ska se ut, bakgrunder, fonter, färger och så vidare. Sista exemplet på sätt vi kan använda oss av får bli att börja från ruta 1. Det där är det absolut jobbigaste sättet, men det kommer att bli det sättet som ger dig ett resultat som ligger så nära målet som möjligt. Om du börjar från ruta 1 så innebär det att du öppnar texteditorn, skapar en ny tom fil och sätter dig och hackar och hackar och hackar på temat tills dess att temat är precis det du sökte så att säga. Så här har vi några olika sätt vi kan använda oss av. För nybörjaren så är naturligtvis första varianten den bästa, att googla fram ett tema som typ passar, och ni kommer att märka att det finns väldigt många teman som väldigt väl matchar precis det ni faktiskt vill ha. Ska vi titta då på teman då lite mer grundligt, så vi kan väl säga som så att tema handlar faktiskt om att separera designen från innehåll. Det där är ju någonting som WordPress löser ganska väl åt dig. WordPress ser till att lagra allt vad information heter i en databas någonstans, och det är upp till dig som temaprogrammerare att visa upp hur det här ska presenteras.
Egentligen så är faktiskt ett tema betydligt mer än så. Egentligen får du faktiskt möjligheten med tema att kunna göra mycket, mycket mer än att bara separera design och innehåll från varandra. Det finns en katalog i WordPress-installationer. Naturligtvis ligger den under WP Content och den katalogen heter Themes. Den här Themes-katalogen, där har du möjlighet att skapa en katalog och den katalogen är namnet på ditt tema. Ett tema är faktiskt inte mycket mer komplicerat än minimalt två stycken filer. Den ena filen ska heta index.php. Innehållet i den filen är vad som ska skrivas ut på skärmen. Och så gör du en fil till som heter style.css. Den innehåller två saker. Dels hur saker och ting ska se ut på skärmen och den innehåller dessutom så kallad metadata om ditt tema. Det vill säga vem som har gjort temat och så vidare och så vidare. För att titta lite närmare då på den här style.css-filen så har vi ett bra exempel här. Det vi har här är början på en style.css. Jag har skrivit upp en del saker här i översta biten på filen, det som vi kallar för headern på filen. Man måste inte ha med alla de här komponenterna, men har man med de här komponenterna är det riktigt bra. Theme name till exempel, det är någonting vi måste ha med. Det är namnet på temat. Theme URI är länken till var man kan ladda ner eller var man kan hitta det här temat någonstans. Kanske en webbsida som faktiskt använder just det här temat. Nästa sak, description. Vad gör temat? Här skriver du en liten förklaring på vad temat gör för någonting. Kanske en liten förklaring om dig som har gjort temat eller något sånt där. Author, ja det är ju vem som har gjort temat. Author URI, länken till din hemsida. Och sen kan man eventuellt ha med någonting som heter template. Och det där har med child-teman att göra och det kommer vi till alldeles strax. Efter den där header-delen är gjord kan vi börja och dundra på med våra CSS-taggar i vanlig ordning. Det var style-filen det. Jag tänkte vi kan väl ta och titta på den andra filen som då heter index.php. Här har vi ett lite mer korrekt skrivet exempel av hur index.php kan tänkas se ut. Längst upp har vi ett anrop till getHeader och det där är ett väldigt bra anrop att göra. Det hjälper till exempel pluggar och så vidare att veta var någonstans header-delen av dokumentet slutar och börjar så att säga. En liknande del finns nere i foten där vi använder ett rop som heter getFooter. Efter det där så har jag definierat upp tre stycken div-ytor. Jag kallar div-ytorna för content, sidebar och footer. Om vi börjar med content-delen där. I div-ytan content-delen så inkluderar jag en fil som heter loop.php. Det där är inget märkligare än min vanliga loop som vi har gått igenom tidigare. Ni vet den där med if have post, while have post, the post och så vidare. Efter det där inkluderar jag någonting som heter getSidebar. Och getSidebar är en funktion som förväntar sig att du har gjort en fil som heter sidebar.php. I den filen skriver du allt som ska landa i din eventuella sidebar. Slutligen definierar jag upp en footer-del och anropet getFooter läser in innehållet i en fil som heter just footer.php. Så där ser en index.php-fil ut i ett WordPress-tema. Som ni kanske märker är det här inte direkt trolleri, va? Det vi har framför oss här är ett vanligt jädra tema. Ett typiskt tema brukar se ut på det här sättet. Vi har en header-del, vi har en footer-del, en content-del och en sidebar. Det vi gjorde här alldeles nyss var att skapa vissa anrop. GetHeader till exempel kommer att läsa in en fil som heter just header.php. Sidebar likadant, footer likadant. Content-delen i det här dokumentet, det är det vi hämtar in med hjälp av WordPress-loopen.
En kul grej man kan göra med WordPress är att WordPress har stöd för någonting som heter widgets. Och en widget är helt enkelt en liten bit färdig programkod som man med hjälp av drag and drop kan placera någonstans på webbsidan. Det du gör är att du går in i admingränssnittet. Där presenteras du av ett 15-tal sådana här widgets som finns från början i WordPress-installationen. Och det du gör är att dra och släppa de här pluginsen till den platsen på webbsidan där du önskar ha dem. Det här är riktigt, riktigt smidigt faktiskt. Det kommer ni att märka. Widgetstöd däremot, om du ska skriva ditt egna tema, och det är ju lite det där som vi är inne på just nu, att skriva sitt egna tema innebär att du behöver göra stöd för just hur man kan få widgets att fungera på webbsidan. Du behöver två saker för att få stöd för widgets. Du behöver en fil som heter functions.php, och i functions.php skriver du det som finns i den orangea rutan här. Det där kommer att ge dig stöd för widgets. Efter det där så väljer du var någonstans du vill ha din widget-yta någonstans. Låt oss säga att vi använder sidebar för det där. Och det du skriver i sidebaren är det som står på rad nummer 2 och 3 här. If icke function exist dynamic sidebar eller icke dynamic sidebar. Med de två raderna så får du då en yta på din webbsida som är redo för att ta emot alla widgets som du kan tänka dig. Du behöver bara en widget-yta för att kunna infoga kanske 14 stycken widgets. Så länge du har en widget-yta så kan du då infoga så många widgetar på den här ytan som du behöver på din webbsida. Vi har ju pratat en del om teman, och då tycker jag det kan vara på sin plats att nämna någonting om något annat som heter child-tema. Ett child-tema fungerar på det sättet att låt oss säga att vi använder den här tekniken att vi googlar fram ett tema som ungefär passar. Det är några grejer vi inte gillar. Låt oss säga att vi till exempel inte gillar typsnittet på temat. Det vi kan göra är att använda våra tema som modertema, och sedan så skriver vi ett så kallat child-tema, och i child-temat så tar vi och gör de ändringarna vi vill ha. Det fungerar på det sättet att vi börjar med ett tema som vi tycker fungerar bra. Vi kallar det för ett ursprungstema. Låt oss nu säga att fonten inte var bra, så det vi gör är att vi skriver ett child-tema. Child-temat innehåller kanske bara style.css-filen. I style.css-filen ser vi till att inkludera vårt modertema, och så skriver vi en annan font i vårt child-tema. När vi sedan tittar på sidan så kommer sajten att utgå ifrån huvudtemat och pålägga de ändringarna som vi har gjort i vårt child-tema, baka ihop de där två och vi får ett resultat. Vad det gäller child-tema så kan vi helt enkelt säga som så att alla teman kan vara ett föräldertema. Alla teman kan vara ett modertema till något annat tema. Och naturligtvis, alla teman måste vara placerade i den här themes-katalogen, och i ditt child-tema så behöver du bara ha med stilmallen såvida det inte är någonting annat du vill ändra på, till exempel placering av objekt och så vidare. Allting som du skriver i ditt child-tema kommer att vinna över det som står i modertemat. Så står det en font i modertemat och du har skrivit en annan font i ditt child-tema, ja, då är det naturligtvis ditt child-tema som vinner, så att säga. Tänkte vi kan ta och titta på hur ett faktiskt komplett child-tema skulle kunna tänkas se ut. Här har jag ut ett child-tema, och det enda jag behöver göra är att skriva en style.css-fil. Jag ger ett namn till temat och en description, och sedan så skriver jag template.
Och template är namnet på temat som jag har som modertema. Under där skriver jag snabla import URL och ger länken till stilmallen som är modertemats stilmall. Den kommer nu att inkludera allt som finns i modertemat och därefter så sätter jag igång och skriver det jag vill ska vara speciellt just för mitt tema. Det jag vill ändra här är att jag vill ha en 14 punkters impact i borderdelen på dokumentet och det är det enda jag vill ändra. Om jag nu har ändrat det här så har jag det som jag vill ha som tema. Det här är mitt slutresultat så att säga. Så, den gode lyssnaren kanske nu tänker, men varför i hela världen tar vi inte det här vesper-temat och bara byter ut den här typsnittet då? Det ger ju samma resultat. Du har fel. Nej, du visst får du samma resultat, men det som är bra med att använda sig av child-teman är det att vesper-temat som då är mitt modertema kanske utvecklas av ett gäng med duktiga utvecklare av teman. En månad efter jag har gjort min sajt så kanske utvecklarna av det här vesper-temat har gjort någonting riktigt smart i temat. De kanske har gjort en responsiv version för retina-skärmar eller någonting liknande. De kommer då att släppa en uppdatering till sitt tema. Om jag nu har varit så listig att jag har använt Vesper som modertema istället för att bara byta ut någonting i temat så kommer mitt modertema att bli uppdaterat och i och med att jag använder ett child-tema baserat på det här Vesper-temat så kommer mitt child-tema att få alla nya förändringar som har kommit i mitt modertema. Utan att ha skrivit en rad kod så kan mitt tema plötsligt till exempel vara anpassat för även retina-skärmar och så vidare. Det finns många smarta grejer med att använda sig just av såna här child-teman. Att bygga sitt tema baserat på någon annans modertema. Och många av fördelarna har just med uppdateringar att göra. Jag ber att få tacka för att ni hängde med i den här delen också.